Ja, nästan alla hockeyspelares inledning av karriären är GP-pucken. Var det så för dig också, Pebbe? Ja, det var det. Det var ju höjda turneringen varje år när man växte upp. Fredagkväll var det Pere Mågen när man visste att man skulle spela på lördagen. Matchen gick lördag och söndag? Ja. Och så när man hade spelat så gick man upp tidigt på morgonen och tittade på tidningen. Står det något om det? Ja, exakt så var det. Stod det något om det då? Ja, det hände några gånger. Det var ju alltså det var en höjdare för den tiden. Mm. Och ni var ju bra. Kungälv Utö var ju väldigt bra. Ja, vi hade ofta bra lag. Men våran årskull lyckades aldrig vinna. Nej. Det var två gånger. Men nådde inte helt ända fram. Ni var tvåa bland alla. Det var inte så att det var östra, västra, norra, södra. Utan det var hela. Ja, vi gick till final två gånger. Förlorade i finalen mot? Frölunda en gång vet jag. Ja. Då hade Frölunda också börjat. För Frölunda var liksom inte med i början av GP-pucken. Det tog några år. Ja. Men nu kom de på allvar. Ja. Vi fick stryk på straffar, kommer jag ihåg. Mm. Vilka killar var med mer i ditt lag som är kända idag? Ja, det är inte hockeymässigt. Inte, ingen inte mer som blir proffs och sådär. Du var tämligen ensam, du. Ja. Var det GP-pucken som byggde upp hela din karriär sen, tror du? Ja, säkert stor del i det, för man ledde sig mycket. Mm. Gjorde man ju. Men det var ju, man hade lite press på sig och så när man spelade GP-pucken, för man ville ju. Det var ju den turneringen man ville vinna, så. Det var ju dessutom ett sätt att profilera sig där och visa att jag vill vara med i ett ännu bättre lag. Så att det kanske var så att Frölunda Strandskott fick syn på det. Ja, det kan det mycket väl ha varit. Fick något pris någon gång under den här tiden i GP-pucken som bästa spelare eller målskytt eller något sånt där? Ja, det kommer jag inte ihåg det. Så det då fick du nog inte något pris, så det kommer man ihåg. Så du. Ja. För sådana priser. Ja. Du, vad tror du överhuvudtaget att GP-pucken nu 50 år efter de har börjat betyder för att killar ska starta med ishockey? Jag tror det är väldigt stort för Göteborg i Göteborgsområdet att de håller den här turneringen. För det är ju inte bara för mig på den tiden utan även för killarna idag så är det den största turneringen de spelar. Och möta alla andra Göteborgslag i en turnering. Mm. Och det tror jag är väldigt nyttigt. Du har ju varit en sån där tokig kille som har tränat för ända då förstås och stått och skjutit både på portar och allt möjligt. Ja, det har gått. Men var det så att när GP-pucken väl stod för dörren så tränade man extra för att nu skulle man vara på topp? Ja, det var ju formtoppen skulle ju vara i januari. Och ifrån GP-pucken då till Frölunda och till proffslivet? Ja, det gick fort där. Då tänkte man inte på när man spelade GP-pucken att det skulle gå så pass bra som det har gjort. Men ja, jag är väl tacksam. Mm. Och du har varit hemma och spelat i Frölunda ett år eller ett halvår i alla fall? Ja, ett halvår. Är roligt? Ja, det är det. Lite annorlunda men väldigt kul. Men du, som de flesta andra, hoppas ändå att det ska lösa upp sig där borta på andra sidan. Så det blir ja, på något sätt gör det. För det är bra för hockeyn om man startar igen. Men det känns ju lite, om man har varit här nu ett halvår och ska åka över igen och lämna grabbarna i laget. Så det känns ju lite konstigt. Men det bästa för hockeyn är om det börjar. Mm. Och ni som nu tittar på det här tänker ju att det börjar alltså med GP-pucken. När man idag är inte mer än 9 år tror jag när man spelade först. En gång i tiden var det ju 14-15 år som var yngsta. Men nu händer det så. Börjar alltså där och sen blir man NHL-proffs. Vilken utveckling det är. Ja, ja nej, det är helt otroligt. Mm. Hade du tankar på det när du började spela hockey en gång i tiden? Hade jag absolut inte. På den tiden var det bara för att det var kul. Men lite drömmar kanske ändå, va? För ja, du var lite drömmarna... tokig tränings, du ville gärna hålla ja, på. Ja, det ville jag gärna. Jag ville gärna bli bättre och ville framåt. Och så här. Men på den tiden var det mer tanken på att spela i Frölunda. Vilken otrolig dröm att få spela i elitserien. Så NHL var inte riktigt med i bilden på den tiden. Då fanns ju inte det utbudet av NHL i tv som det finns idag heller. Mm. Även om inte Pebben har fått första pris till GP-prognosen, han har ändå stått på prisutdelningen och fått andra priset. Och nu kan han till och med få stå i NHL och få någon buckla där. Ja, det har varit fantastiskt kul. Ja, lika roligt för pris i GP. Ja, det är det. Så fort man vinner, det är ju därför man håller på med idrott på den nivån som vi gör idag.